Idag är jag i nordvästra Blekinge, närmare bestämt i Kyrkhult, som bland annat är känd för sin hälsokälla och cirkusskola. Och nu ska jag trolla fram checkar till vinnarna som bor här. Nu ska Dorota få besök. Dorota! Ja, det stämmer. Ja, vill du komma med ut? Har du vunnit förut på Skolotteriet? Ja, det var ju lite små pengar. Men nu får du vinna idag. Hur känns det? Roligt. Roligt. Och spännande. Ska vi se vad du vinner då? Ja, varsågod och dra, säger jag. 31 048 kronor. Du har 5 lotter, så fortsätt dra. Och det var lika mycket där. Ja. Grattis! Tack så mycket! 155 240 kronor. Grattis, Dorota! Hej! Är det Carina? Kan ni komma ut? Det är maken det här. Ja, jag bor. Carina bor, men det är dina lotter, Carina. Jajamän. Har du drömt om det här, att du ska komma och hälsa på? Ja. Vad skulle du vilja göra om du vann på Skolotteriet? Ett litet växthus kanske. Ska vi kolla om det räcker det? Ja, vi får se. 31 048 kronor. Åh, nej. Vi tar två lotter. 62 096 kronor. Grattis! Vad räcker det till nu då? Ja, det räcker absolut till det jag tänkte. Hej! Härligt! Hela familjen! Ja, hela familjen! Klart ni ska vara med! Och vad går och drömmer om att göra för det minst? Ja, jag skulle kanske ta en resa. Vart? Ja, till Thailand. Det är alltid trevligt. Lite värme. Ja. Ska vi se om du har vunnit? Ja. 31 048 kronor! Det där, ja. Grattis! Tack, ja. 31 048 kronor! Grattis! Tack! Tack så mycket. 62 096 kronor. 62 096 kronor. Grattis. Tack så mycket. Vet du hur många lotter du har? En. Paula, jag har med ett kuvert till dig. Okej. Okay. Dra det, för du har faktiskt också vunnit. Oj. Volkswagen E4 elbil. Det ja. Värd 627 599 kronor. Tack så jättemycket. Ja, det var kul. Stort grattis. Lycka till. Ja, men tack. Kör försiktigt. Ja, det ska jag göra. Hej. Hej då med. Tack så mycket.